Lektion 1. Fördelarna med regelbunden träning. Hej Anna, jag har funderat på att börja en träningsklass. Hej John, det låter spännande. Vilken typ av klass tänker du på? Kanske en yogaklass. Jag har hört att det är bra för flexibilitet. Absolut. Yoga hjälper även med mindfulness och stresslindring. Jag skulle kunna behöva lite stressavlastning. Utövar du yoga? Ja, det gör jag. Det höjer verkligen både fysiskt och psykiskt välbefinnande. Vad ska jag förvänta mig i en yogaklass för nybörjare? Du kommer förmodligen att börja med grundläggande poser och andningstekniker. Det låter hanterbart. Hur ofta bör jag vara med? Helst 2 till 3 gånger i veckan för bästa nytta. Jag borde definitivt börja gå till en. Du borde definitivt. Det är bra för en generell hälsoförbättring. Lektion 2. Vikten av påverkansarbete. Hej Anna, jag har läst om hur människor förespråkar social förändring. Hej John, det är ett viktigt ämne. Vad fångade din uppmärksamhet? Jag märkte att många individer brinner för miljöfrågor. Sann. De vill ha förändring, och gräsrotsrörelser kan vara mycket effektiva. Hur får dessa rörelser mer synlighet? Sociala medier spelar en viktig roll för att sprida medvetenhet. Det är vettigt. Att engagera samhället är också viktigt, eller hur? Exakt. Att organisera evenemang kan föra människor samman för att samlas för en sak. Jag skulle gärna delta i ett av dessa evenemang. Du borde. Varje ansträngning hjälper till att förstärka budskapet. Lektion 3. Företagsetik och ansvarighet. Morgon Anna, jag har studerat företagsetik på sistone. Hej John, det är ett intressant område. Vad har du hittat? Jag läste om Ford Pinto-fallet och dess inverkan på företagets rykte. Ja, det fallet är ökänt för att lyfta fram etiska misslyckanden i näringslivet. Det får dig verkligen att tänka på konsekvenserna av att prioritera vinst framför säkerhet. Absolut. Företag måste odla en kultur av ansvar. Hur kan de uppnå det? Genom att implementera tydliga etiska riktlinjer och uppmuntra transparens. Det låter viktigt för att upprätthålla allmänhetens förtroende. Ja, förtroende är grundläggande för långsiktig framgång i alla företag. Lektion 4. Politiska reflektioner och ledarskap. Hej Anna, har du hört talas om Mario Cumos senaste kommentarer? Hej John, ja. Hans insikter om ledarskap är ganska övertygande. Han nämnde de utmaningar som ledarna står inför idag, särskilt när det gäller den allmänna opinionen. Att navigera i olika perspektiv kräver verkligen skicklig kommunikation. President Reagan medgav att vissa synpunkter kan vara ganska polariserade. Ja, det är viktigt för ledare att främja en konstruktiv dialog. Vilka strategier kan de använda för att överbrygga klyftor? Att bygga koalitioner och förstå olika perspektiv kan hjälpa. Jag skulle gärna vilja lära mig mer om effektivt ledarskap i sådana sammanhang. Det är ett värdefullt område att utforska, särskilt i dagens politiska klimat.
Lektion 5. Bröllopstraditioner och deras betydelse. Hej Anna, jag tycker att bröllopstraditioner är fascinerande. Hej John, jag också. Vilken tradition tänker du på? Bukettkastningen är särskilt intressant. Det sägs att den som fångar den kommer att bli nästa brud. Ja, det tillför ett roligt inslag till firandet. Finns det andra traditioner som har speciella betydelser? Många kulturer har unika seder, som strumpebandskastning eller enhetsceremonier. De låter spännande. Varje tradition speglar olika värderingar. Exakt. Att förstå dessa traditioner kan öka vår uppskattning av bröllop. Jag borde lära mig mer om dessa seder inför framtida fester. Det skulle vara underbart. De berikar våra kulturupplevelser. Lektion 6. Mattetikett och önskemål. Hej Anna, kan vi få checken? Tack. Självklart ska jag få det direkt. Har du njutit av din måltid? Ja, maten var utsökt. Jag älskade särskilt pastan. Jag är glad att höra det. Vad tyckte du om såsen? Den var rik och smakrik. Jag kan be om receptet. Det är en bra idé. Att dela recept kan vara roligt. Provar du ofta nya rätter när du äter ute? Absolut. Jag älskar att utforska olika kök. Hur är det med dig? Det gör jag också. Det är spännande att upptäcka nya smaker. Exakt. Det vidgar våra kulinariska vyer. Föredrar du att äta inne eller äta ute? Jag gillar båda, men att äta ute erbjuder en unik upplevelse. Lektion 7. Hoppets framtid. Hej Anna, jag har tänkt på framtiden och vad den förkroppsligar. Hej John, det är ett intressant ämne. Vad föreställer du dig? Jag ser en framtid fylld av hopp, trots nuvarande utmaningar. Ja, hoppet är avgörande för framsteg. Vad ger dig hopp? Jag tror på kraften i gemenskap och kollektiv handling. Sann. När människor förenas för en sak är förändring möjlig. Men även om man känner till den absoluta destruktiva potentialen hos vissa problem är det svårt att förbli optimistisk. Det är utmanande, men att fokusera på positiva handlingar kan hjälpa. Vilka åtgärder tror du har störst effekt? Utbildning och medvetenhet kan ge människor möjlighet att driva förändring. Lektion 8. Juridiska avtal och tydlighet. Morgon Anna, jag hörde att vårt juridiska team kommer att förbereda utkast till avtal för granskning. Hej John, det är goda nyheter. Vilken typ av avtal diskuterar vi? De är relaterade till vårt nya projekt. Jag hoppas att de är tydliga och koncisa. Tydlighet är viktigt. Det förhindrar missförstånd senare. Exakt. Har du gått igenom några avtalsförslag tidigare? Ja, det har jag. Jag kollar alltid efter tvetydigt språk. Det är smart. Exakta formuleringar kan göra stor skillnad. Definitivt. Tror du att vi behöver lägga till några specifika klausuler? En klausul om tidsfrister skulle kanske vara fördelaktigt. Bra idé. Tidslinjer är avgörande för att hålla projektet på rätt spår. Jag kommer att föreslå det vid vårt nästa möte. Låter som en plan.
Samverkan är nyckeln i dessa frågor. Lektion 9. Samtal sent på kvällen. Hej Anna, trots att vi går och lägger oss 20 och 30 så pratar vi så länge. Hej John, jag vet. Vi somnar inte förrän vid 10-tiden. Det är förvånande hur tiden går fort när vi chattar. Ja, våra samtal är så engagerande. Vad brukar vi prata om? En blandning av allt, arbete, hobbyer och framtidsplaner. Exakt. Det är trevligt att dela tankar och idéer. Tycker du att vi ska bestämma en läggdags? Kanske, men jag tycker för mycket om våra diskussioner. Sann. Vi kanske kan kompromissa och hålla det till 21:30. Det låter rimligt. Det ger oss tid att varva ner också. Jag föreslår det nästa gång. Stor. Balans är viktig för både sömn och samtal. Lektion 10. Kostpreferenser. Hej Anna, jag har följt en ny matplan på sistone. Hej John, det låter intressant. Följer du också en specifik diet? Ja, jag försöker införliva mer växtbaserade måltider. Det är ett hälsosamt val. Har du märkt några förändringar? Definitivt. Jag känner mig mer energisk och lättare. Det är fantastiskt. Ungefär hur lång tid lägger du på att laga mat? Vanligtvis cirka 30 minuter varje gång. Det är hanterbart. Det är en bra tidsram. Förbereder du mat inför veckan? Det gör jag. Det sparar tid och hjälper mig att hålla mig på rätt spår. Smart drag. Att planera framåt kan verkligen förenkla saker. Jag håller med. Det gör hälsosam kost så mycket lättare. Jag kanske testar det också. Lektion 11. Vårda minnesvärda ögonblick. Hej Anna, jag har precis kommit tillbaka från en underbar resa. Hej John, det är härligt. Vilka var några av dina favoritögonblick? Jag älskade att utforska de lokala marknaderna. Färgerna var livfulla. Det låter fantastiskt. Köpte du några souvenirer? Ja, jag hämtade några handgjorda föremål. De är unika. Jag slår vad om att de har sentimentalt värde. Vad tyckte du mer om? Maten var otrolig. Jag provade många lokala rätter. Hur var din övergripande upplevelse från den här resan? Det var berikande. Jag känner mig mer kopplad till kulturen nu. Sådana upplevelser kan verkligen vidga våra perspektiv. Lektion 12. Säsongens frukter och hälsosamma val. Hej Anna, jag har blandat säsongens frukter i min kost på sistone. Hej John, det är en fantastisk idé. Vilka frukter använder du? Bara en blandning av äpplen, apelsiner och bananer. Alltid ett bra val. Dessa frukter är inte bara läckra utan också näringsrika. Exakt. De ger viktiga vitaminer och fibrer. Har du något favoritsätt att njuta av dem? Jag älskar att göra fruktsallader. De är uppfriskande och färgglada. Det låter härligt. Lägger du till någon dressning? Ibland ringlar jag honung eller pressar lite limejuice. Det måste förstärka smakerna. Det borde jag prova. Lektion 13. Bedöma efterfrågan på nya idéer. Morgon Anna,
Hur föreslår du att vi bedömer potentiell efterfrågan på vår nya produkt? Hej John, vi skulle kunna börja med marknadsundersökningar. Det är ett bra tillvägagångssätt. Undersökningar kan ge värdefulla insikter. Absolut. Vi kan också analysera konkurrenters prestationer. Det är vettigt. Vad mer tycker du att vi bör tänka på? Kundfeedback är viktig. Att engagera sig med dem kan avslöja behov. Ja, att förstå vår publik är nyckeln till framgång. Vi kan också driva fokusgrupper för att samla in olika åsikter. Det är en utmärkt idé. Det kan också väcka innovativa idéer. Samarbete leder ofta till de bästa lösningarna. Lektion 14. Arvet efter Buffalo Bill Cody. Hej Anna, har du hört talas om Buffalo Bill Cody? Hej John, ja. Han var en ganska fascinerande figur i amerikansk historia. En före detta buffeljägare och indisk scout, eller hur? Exakt. Han bestämde sig för att dra fördel av sin berömmelse som cowboy. Hans vilda västernshower var legendariska. De fängslade publiken. Det gjorde de verkligen. Den visade upp en romantiserad version av väst. Hur tror du att han påverkade den amerikanska kulturen? Han hjälpte till att forma bilden av cowboyen i populärkulturen. Det är sant. Hans arv fortsätter att ge eko idag. Verkligen. Det är fascinerande hur historien formar våra uppfattningar. Lektion 15. Boka resor och säkra priser. Hej Anna, jag har planerat en resa och insett att det är bäst att boka tidigt. Hej John, det är ett smart drag. Varför tycker du att det är viktigt? Tidiga bokningar säkerställer ofta de bästa priserna för flyg och hotell. Absolut. Priserna tenderar att stiga närmare avresedatumet. Dessutom ger det dig fler alternativ att välja mellan. Exakt. Flexibilitet i dina resplaner kan förbättra din upplevelse. Har du bokat några resor nyligen? Ja, jag bokade en semester för nästa månad. Jag är exalterad. Det är underbart. Vart är du på väg? Jag åker till kusten för lite avkoppling och solsken. Lektion 16. Hitta ett bra gym. Hej Anna, finns det något bra gym i närheten? Hej John, ja, det finns ett gym bara ett par kvarter bort. Det är bekvämt. Vilka faciliteter erbjuder det? De har en mängd olika utrustning, inklusive vikter och konditionsmaskiner. Erbjuder de också grupplektioner? Ja, de har yoga, spinning och kickboxningskurser. Låter spännande. Har du provat någon av klasserna? Jag deltog i en yogaklass förra veckan. Det var uppfriskande. Jag har hört att yoga är bra för flexibilitet. Skulle du rekommendera det? Absolut. Det hjälper till med både fysiskt och psykiskt välbefinnande. Jag kanske följer med dig på en lektion någon gång. Det skulle vara kul. Vi kunde motivera varandra. Lektion 17. NHL ekonomisk framgång. Hej Anna, jag läste om NHLs ekonomiska framgångar i mitten av 1900-talet. Hej John, verkligen. Vad tyckte du var intressant? NHL-ägarna var extremt framgångsrika ekonomiskt under den tiden.
Det är imponerande. Hur nådde de en sådan framgång? De genererade betydande intäkter genom biljettförsäljning och merchandise. Det är fascinerande hur idrott kan driva ekonomisk tillväxt. Exakt. Hockeyns popularitet spelade en stor roll. Fortsatte framgången in i senare år? Ja, det har utvecklats, men grunden lades då. Sportfranchises är ofta värdefulla tillgångar. Lektion 18. Harmoni i livet. Morgon Anna, att uppnå ett tillfredsställande liv är avgörande, både i och utanför arbetet. Hej Johan, jag håller helt med. Det handlar om att hitta harmoni. Ja, att balansera arbete och privatliv kan vara utmanande. Vilka strategier använder du för att upprätthålla den balansen? Jag prioriterar min tid och sätter tydliga gränser. Det är klokt. Att sätta gränser hjälper till att förhindra utbrändhet. Jag schemalägger också regelbundna driftstopp för att ladda. Det är viktigt. Vila förbises ofta. Hur är det med dig? Några tips för att uppnå harmoni. Jag utövar mindfulness och tar tid för hobbyer jag tycker om. Lektion 19. Utforska kök. Hej Anna, vill du prova en ny restaurang i helgen? Hej John, visst. Något specifikt kök du är på humör för? Jag har varit sugen på italiensk mat på sistone. Italienskt låter gott. Har du en plats i åtanke? Det finns en ny trattoria som precis öppnat i centrum. Jag har hört bra saker om det. Vad finns på deras meny? De erbjuder färsk pasta, vedeldade pizzor och fantastiska desserter. Det låter lockande. Jag älskar en god tiramisu. Samma här. Det är ett perfekt avslut på en italiensk måltid. Låt oss kolla upp det då. Det kommer att bli ett kulinariskt äventyr. Lektion 20. Reflektioner om naturen. Hej Anna, jag läste nyligen en dikt som beskrev att jag såg hela himlen framför mig. Hej John, det låter spännande. Vad var sammanhanget? Det talade om ett ögonblick av djupgående insikt i naturen. Naturen väcker ofta sådana kraftfulla känslor. Vad stod det härnäst? Den nämnde den står guden själv på lövfallet. Det är vackert. Den fångar essensen av förändring och skönhet. Exakt. Naturen kan inspirera till djupa reflektioner om livet. Hittar du ofta tröst i naturen? Det gör jag. Det är ett underbart sätt att koppla ur och ladda om. Jag håller med. Det är något lugnande med att vara utomhus. Lektion 21. Att ha en produktiv dag. Morgon Anna, jag har funderat på hur man ska ha en produktiv dag. Hej John, det låter som en plan. Vilka strategier använder du? Jag brukar börja med att göra en att-göra-lista för att organisera mina uppgifter. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det hjälper till att prioritera det som är viktigt. Jag ställer också in specifika tidsblock för varje uppgift. Tidsblockering kan verkligen förbättra fokus och effektivitet. Exakt. Det förhindrar distraktioner och håller mig på rätt spår. Tar du pauser mellan uppgifterna? Ja, korta pauser är viktiga för att ladda om.
Jag håller med. De hjälper till att upprätthålla produktiviteten under hela dagen. Lektion 22. Roliga kattupptåg. Hej Anna, det låter roligt. Min katt gör något liknande. Hej John, verkligen. Vad gör din katt? Hon kastar sig på skuggor och tror att de är något att fånga. Det är så roligt. Katter har så konstiga beteenden. Det gör de verkligen. Det är underhållande att se henne spela. Jag älskar hur nyfikna de är. Jagar hon också efter leksaker? Och ja. Hon har en favoritmusleksak hon älskar att kasta sig på. Det låter bedårande. Katter kan vara så lekfulla sällskap. Absolut. De ger så mycket glädje och skratt. Det är underbart att ha husdjur som underhåller oss. Lektion 23. Affärer och etik. Hej Anna, jag har funderat på förhållandet mellan affärer och etik. Hej Johan, det är ett intressant ämne. Vad är dina tankar? Affärer handlar i första hand om att göra vinster, men etik handlar om rätt och fel. Exakt. Hur tror du att de hänger ihop? Etiska metoder kan leda till långsiktig framgång och pålitlighet. Det är sant. Företag med stark etik lockar ofta till sig lojala kunder. Och att behandla anställda väl kan också öka produktiviteten. Ja, en positiv arbetsplatskultur är bra för alla inblandade. Så etik bör ligga i framkant av affärsbeslut. Jag håller helt med. Det är viktigt för hållbar tillväxt. Lektion 24. Gradvisa träningsmål. Morgon Anna, jag har funderat på träningsmål på sistone. Hej John, det är jättebra. Vad är dina planer? Jag tror att jag ska börja med 3 gånger i veckan på gymmet. Det låter som en hanterbar start. Fokuserar du på några specifika träningspass? Ja, en blandning av konditionsträning och styrketräning för balanserad kondition. Trevlig. Att gradvis öka till 5 gånger i veckan är ett bra mål. Exakt. Det låter min kropp anpassa sig utan att känna mig överväldigad. Konsistens är nyckeln i fitness. Har du en träningskompis? Inte än, men jag hoppas kunna hitta en för motivation. Det skulle vara fördelaktigt. Att ha en partner kan göra träningen roligare. Lektion 25. Viktiga inköpslistor. Hej Anna, jag uppdaterar min inköpslista. Jag lägger till ägg till den. Hej John, det är en bra början. Något annat du behöver? Ja, jag borde få lite grönsaker till sallader. Bra idé. Färska grönsaker är viktiga för hälsosamma måltider. Jag vill också ta lite frukt. Några rekommendationer. Äpplen och bananer är alltid bekväma mellan mål. Perfekt. Jag tar med dem. Hur är det med snacks? Kanske lite nötter eller yoghurt för ett hälsosamt alternativ. Det gillar jag. Jag lägger till nötter för snabb energi. Låter som en väl avrundad lista. Planerar du några speciella måltider? Lektion 26. Växtvård och trädgårdsskötsel. Morgon Anna, jag skar bort alla växter som växte för stora. Hej John, det är smart. Gav du dem någon växtmat?
Ja, jag gav några av växterna växtmat för att hjälpa dem att återhämta sig. Det är jättebra. Det är viktigt att ge dem näring efter trimning. Jag märkte att några växter kämpade för ljus, så jag flyttade dem. Bra samtal. Rätt ljus är avgörande för en sund tillväxt. Jag lade även till några nya krukor för att ge dem mer utrymme. Det är en fantastisk idé. Nya krukor kan verkligen hjälpa till med rottillväxten. Trädgårdsarbete kan vara ganska givande, tycker du inte? Absolut. Att se dem frodas är mycket tillfredsställande. Lektion 27. Veganska menyalternativ. Hej Anna, jag undrade över veganska alternativ på restauranger. Hej John. Vi har en dedikerad vegansk meny med olika rätter. Det är utmärkt. Vilka typer av rätter erbjuder ni? Vi har sallader, vegansk pasta och till och med växtbaserade hamburgare. Låter läckert. Är råvarorna närproducerade? Ja, vi prioriterar färska, lokala råvaror till våra måltider. Det är fantastiskt att höra. Det stödjer också lokala bönder. Exakt. Dessutom säkerställer det att maten håller hög kvalitet. Jag skulle gärna prova några veganska rätter nästa gång. Det borde du definitivt. De är smakrika och mättande. Lektion 28. Vägbeskrivningar och avstånd. Hej Anna, är det långt härifrån till närmaste café? Hej John, inte så långt. Det handlar om 5 minuters promenad. Det är hanterbart. Jag skulle kunna ta en kaffe just nu. Du kommer att trivas. De har bra espresso och bakverk. Perfekt. Går du ofta dit? Ja, det är en av mina favoritplatser att koppla av och läsa. Låter härligt. Jag kanske bara gör det till min favoritplats också. Du borde. Den har en mysig atmosfär som är inbjudande. Lektion 29. Cykelleder. Morgon Anna, jag hörde att det finns fina cykelleder i närheten. Hej John, det låter spännande. Var brukar du åka och cykla? Jag brukar rida längs floden. Utsikten är fantastisk. Det låter vackert. Går du ensam eller med vänner? Jag brukar gå med ett par vänner. Det är roligare så. Jag håller med. Att cykla med vänner kan vara väldigt motiverande. Har du någonsin provat några cykelevenemang? Ja, jag deltog i en välgörenhetsritt förra året. Det är häftigt. Det måste ha varit givande att stötta en sak. Det var det verkligen. Jag älskar att kombinera fitness med ett bra syfte. Lektion 30. Kostpreferenser. Hej Anna, jag letar efter måltidsalternativ. Allt utan jordnötter eller mejeriprodukter skulle vara bra för mig. Hej John, jag kan hjälpa till med det. Vad sägs om en quinoa-sallad? Det låter läckert. Vilka ingredienser skulle du föreslå? Du kan lägga till körsbärstomater, gurka och en citrondressing. Trevlig. Jag älskar färska grönsaker. Några proteinförslag. Kikärtor är ett utmärkt val. De är näringsrika och mättande. Perfekt. Jag skulle också kunna använda lite avokado för hälsosamma fetter. Absolut. Det ger krämighet utan mejeriprodukter. Vill du ha ett recept? Ja tack. Det skulle vara riktigt bra.
Jag skickar det till dig senare. Njut av din måltidsförberedelse. Lection 31, The Blame Game. Morgon Anna, jag har tänkt på hela historien om händelsen. Hej John, vad sägs om det som fångade din uppmärksamhet? Kontroversen om vem som är skyldig till olyckan är ganska intressant. Ja, det är fascinerande hur perspektiv kan skilja sig åt. Vad tycker du? Jag tror att ansvar är avgörande, men ibland är det oklart. Sann. Många faktorer kan bidra till en situation. Det får dig att undra hur man kan närma sig sådana konflikter på ett effektivt sätt. Exakt. Öppen kommunikation hjälper ofta till att lösa tvister. Jag håller med. Att förstå alla sidor är nyckeln till att hitta en lösning. Det är en komplex fråga, men sådana här diskussioner är värdefulla. Lektion 32. Planera en resa. Hej Anna, jag har funderat på att planera en resa. Hej John, det låter spännande. Har du några resmål i åtanke? Jag funderar på antingen en strandsemester eller ett stadsäventyr. Båda låter underbart. Vad lockar dig till varje alternativ? Jag älskar stranden för avkoppling, men städer är bra för att utforska. Det är en bra balans. Har du rest mycket tidigare? Lite, men jag vill utforska mer i år. Jag rekommenderar att du undersöker lokala attraktioner för att maximera din upplevelse. Bra idé. Jag ska titta på kulturella platser och aktiviteter. Njut av planeringsprocessen. Det är en del av äventyret. Lektion 33. Shoppa kläder. Hej Anna, har du handlat kläder nyligen? Hej John, ja. Jag gick förra helgen. Hur är det med dig? Jag har inte haft chansen än. Vad köpte du? Jag hittade ett par fina toppar och ett par skor. Låter bra. Föredrar du att handla online eller i butik? Jag gillar att handla i butik för att prova saker, men online är bekvämt. Jag håller med. Online-shopping är lättare, men inget slår att prova kläder. Exakt. Det är också trevligt att se tyget och passa personligen. Har du en favoritbutik du gillar att besöka? Jag älskar en lokal butik. De har unika bitar. Lektion 34. Inköpslistan. God morgon Anna, har du en inköpslista för våra förnödenheter? Hej John, ja. Jag gjorde en lista över vad vi behöver. Perfekt. Vad står på den? Vi behöver frukt, grönsaker och lite snacks. Stor. Inkluderade du några specifika mellanmål? Jag lade till nötter och några granulastänger för enkelhetens skull. Det är bra alternativ. Något mer vi bör tänka på. Kanske lite yoghurt och pasta för enklare måltider. Excellent. Jag tar listan så att vi kan shoppa tillsammans. Låter som en plan. Låt oss få allt vi behöver. Lektion 35. Att fira skotskt arv. Hej Anna, jag har lärt mig om andra firanden som folk från skotskt arv firar. Hej John, det låter spännande. Vad är det mest anmärkningsvärda? Den 25 januari är betydelsefull. Det är känt som Burns Night. Ja.
Den hedrar poeten Robert Burns. Hur firar folk? De njuter av traditionell skotsk mat, som haggning, och läser hans poesi. Det låter festligt. Har de några speciella drycker också? Absolut. Whisky är ofta med i firandet. Det måste skapa en underbar atmosfär. Finns det evenemang över hela världen? Ja, folk firar i olika länder och visar upp sitt arv. Det är underbart att se sådan kulturell stolthet. Jag skulle gärna uppleva det någon gång. Lektion 36. Hantera arbetsbelastning. God morgon Anna, hur är din arbetsbelastning den här veckan? Hej John, det är överväldigande. Jag har för mycket att göra. Jag förstår. Vilka uppgifter tar mest tid? Flera projekt pågår samtidigt, vilket är ganska påfrestande. Har du funderat på att prioritera dem? Jag har försökt, men det är utmanande när allt känns brådskande. Kanske kan det hjälpa att dela upp uppgifter i mindre steg. Det är en bra idé. Det kan göra att saker och ting känns mer hanterbara. Att ta korta pauser kan också öka din produktivitet. Det ska jag definitivt prova. Tack för förslaget. Lektion 37. Morgonrutiner. Hej Anna, vad gör du efter frukost? Hej John. Jag brukar planera min dag och göra prioriteringar. Det är ett smart tillvägagångssätt. Skriver du ner det? Ja, jag har en planerare för att spåra uppgifter och möten. Det hjälper dig att visualisera din dag. Har du en specifik rutin? Jag gillar också att träna snabbt för att få energi. Det är jättebra. Träning hjälper verkligen med fokus. Exakt. Det sätter en positiv ton för dagen som kommer. Lektion 38. Kundrelationer. Hej Anna, jag har funderat på hur viktig kommunikation är i affärer. Hej John. Det hjälper till att bygga kundrelationer, eller hur? Exakt. Tydlig kommunikation främjar förtroende och lojalitet. Det är också avgörande för kundnöjdheten. Vilka strategier använder du? Jag fokuserar på att lyssna aktivt och svara snabbt på förfrågningar. De är effektiva. Att anpassa interaktioner kan också göra stor skillnad. Absolut. Människor uppskattar när företag värdesätter deras behov. Det skapar ett bestående intryck och uppmuntrar till återkommande affärer. Lektion 39. Ekonomisk planering. Morgon Anna, har du gjort någon budgetering nyligen? Hej John, det har jag. Jag har sparat till ett stort köp. Det är jättebra. Har du en grov uppskattning av hur mycket du behöver? Ja, jag har räknat ut det och jag planerar att nå mitt mål snart. Det är imponerande. Vad sparar du till? Jag siktar på en ny bärbar dator för att förbättra mitt arbete. Låter som en värdig investering. Har du hittat några modeller du gillar? Jag har några i åtanke, men jag vill först jämföra priser. Lektion 40. Shopping för moden. Hej Anna, jag gick precis och handlade för att se vad de har. Hej John, hittade du något intressant? Ja. Jag såg en söt blommig blus som fångade mitt öga.
Det låter härligt. Blommönster är alltid i stil. Exakt. Jag tror att det skulle vara ett bra komplement till min garderob. Planerar du att bära den för ett speciellt tillfälle? Kanske för en avslappnad utflykt med vänner i helgen. Det är ett perfekt val. Det låter som en rolig tid. Vad tycker du om att kombinera den med jeans? Det skulle se fantastiskt ut. Det balanserar outfiten perfekt. Lektion 41. Att förstå skilsmässa. Morgon Anna, jag har funderat på hur skilsmässa påverkar familjer. Hej John, det är en komplex fråga, eller hur? Ja, speciellt när barn är inblandade. Exakt. Skilsmässa sker inte för att föräldrarna inte älskar barnen längre. Rätt. Det beror ofta på andra faktorer, som inkompatibilitet. Det är sant. Kommunikationsavbrott kan spela en betydande roll. Hur tror du att barn klarar sådana förändringar? Det varierar, men stöd från båda föräldrarna kan göra stor skillnad. Definitivt. Stabilitet och förståelse är avgörande för deras välbefinnande. Det är viktigt att prioritera barnens känslor under sådana övergångar. Lektion 42. Bekväm träningsutrustning. Hej Anna, jag har letat efter bekväma träningskläder. Hej John, det är en bra idé. Vad behöver du? Jag behöver komfort och flexibilitet för mina träningspass. Stretchiga tyger är bra för det. Har du testat några märken? Inte än, men jag överväger några populära. Det låter smart. Det är viktigt att hitta det som fungerar bäst för dig. Jag vill också ha något som ser bra ut, inte bara funktionellt. Absolut. Snygg träningsutrustning kan öka din motivation. Jag ska ha det i åtanke när jag handlar. Tack för tipsen. Glad att hjälpa. Njut av din shoppingupplevelse. Lektion 43. Koka potatis. God morgon Anna, nu ska jag börja med middagsförberedelserna. Hej John, det låter bra. Vad gör du? Jag rostar lite potatis som tillbehör. Härlig. Hur länge behöver potatisen rosta? De tar vanligtvis cirka 30 till 40 minuter vid 400 grader Fahrenheit. Det är perfekt. Tillsätter du några kryddor? Ja, jag planerar att använda olivolja, vitlök och rosmarin. Dessa smaker kommer att komplettera potatisen vackert. Jag hoppas det. Jag håller ett öga på dem medan jag förbereder resten. Låter som en utsökt måltid är på väg. Lektion 44. Surlivans liv. Hej Anna, jag läste nyligen om surlivans liv. Hej John, vad tyckte du var intressant med det? Hon hade ett mycket svårt liv. Hennes mamma dog när hon var 8. Det är hjärtskärande. Att förlora en förälder i så ung ålder är tufft. Ja, och 2 år senare förvärrades deras situation. Vad hände då? Hon mötte många utmaningar, men hennes motståndskraft var anmärkningsvärd. Det är inspirerande hur vissa människor övervinner sådana svårigheter. Absolut.
Hennes berättelse lyfter fram vikten av stödsystem. Det påminner oss om att uppskatta styrkan i oss själva och andra. Lektion 45. Flygplatsavgifter. Hej Anna, jag har precis lärt mig om de olika flygplatsavgifterna. Hej Johan, det är bra att veta. Vilka avgifter syftar du på? Saker som bagageavgifter och säkerhetsavgifter kan snabbt öka. Absolut. Det är förvånande hur mycket extra du kan sluta med att betala. Kan jag få en resebiljett för mitt incheckade bagage? Ja, det är viktigt att behålla den biljetten tills du hämtar dina väskor. Vad händer om mitt bagage tappas bort? Du kan uppvisa skadeanmälan för att göra en anmälan och begära ersättning. Det är betryggande. Det är viktigt att hålla sig informerad om dessa detaljer. Definitivt. Att vara förberedd kan spara dig mycket krångel när du reser. Lektion 46. Att välja skor. Morgon Anna, jag har funderat på rätt skor för vandring. Hej John, gillar vandringskängor. De ger bra stöd. Ja. Bekväma skor är viktigt, men vi måste också ta hänsyn till terrängen. Sam. Vattentäta skor är bra för våta förhållanden. Exakt. Jag vill också ha något som andas för varmare väder. Har du tittat på traillöpare? De är lätta och bekväma. Det är en bra idé. Jag ska kolla upp dem. Har du något favoritmärke? Jag gillar Merrell för deras hållbarhet och komfort. Lektion 47. Studentliv. Hej Anna, var kommer du ifrån? Hej John, jag kommer från New York. Hur är det med dig? Jag kommer från en liten stad i Texas. Är du student? Ja, det är jag. Jag studerar ingenjör. Hur är det med dig? Jag tar en examen i företagsekonomi. Det låter intressant. Vad fick dig att välja den vägen? Jag tycker om att arbeta med människor och förstå marknader. Det är värdefullt. Har du funderat på att specialisera dig inom ett specifikt område? Jag funderar på marknadsföring. Det verkar dynamiskt och engagerande. Bra val. Det är ett område som erbjuder många möjligheter. Lektion 48. Förbereda en måltid. Morgon Anna, vad ska vi göra till middag ikväll? Hej John, jag funderade på en sallad med kyckling. Låter läckert. Vilka andra ingredienser behöver vi förutom sallad och kyckling? Vi bör lägga till några körsbärstomater och gurkor för fräschör. Bra idé. Kanske lite avokado för krämighet också. Ja. Det tillför hälsosamma fetter och en fin konsistens. Ska vi ha med en dressning? Definitivt. En citronvinägret skulle komplettera smakerna bra. Lektion 49. Projektresultat. Hej Anna, jag har tänkt fråga om ditt senaste projekt. Hej John, det ska jag definitivt prova. Vad vill du veta? Förresten, vad blev resultatet av din presentation? Det gick riktigt bra. Jag fick positiv feedback från mina kamrater. Det är fantastiskt. Stötte du på några utmaningar? Några få. Men jag lyckades ta upp dem under frågestunden.
Imponerande. Det är bra att du kan tänka på fötterna. Tack. Det lärde mig vikten av förberedelse och flexibilitet. Lektion 50. Snacktime. Hej Anna, jag insåg precis att jag svälter. Hej John, jag är också väldigt hungrig. Vad känner du för att äta? Vad sägs om att vi tar ett mellanmål tillsammans? Det låter perfekt. Har du någon speciell plats i åtanke? Kanske kaffet nere på gatan. De har fantastiska bakverk. Jag älskar deras chokladcroissanter. Funderar du på något sött? Jag kanske äter något gott istället, som en smörgås. Bra val. En smörgås skulle mätta. Ska vi dela en efterrätt? Absolut. Vi kan inte motstå dessert. Vad sägs om deras frukttårta? Det låter härligt. Låt oss gå innan jag blir för hungrig. Lektion 51. Bröllopsögonblick. Morgon Anna, jag såg en vacker bröllopsvideo nyligen. Hej John, vad var speciellt med det? Brudgummen tog sin bruds hand när hennes pappa lämnade henne där. Det måste ha varit ett rörande ögonblick. Log de mot varandra? Ja, de utbytte leenden som talade mycket. Det är otroligt hur känslor kan förmedlas utan ord. Exakt. Bröllop är fyllda med sådana innerliga ögonblick. Det är de verkligen. Vad mer stod ut i videon? Dekorationerna var fantastiska, särskilt blomsterarrangemangen. Vackra blommor kan verkligen förhöja atmosfären. Lektion 52. Affärsmöjligheter. Hej Anna, jag har funderat på att gå in på nya marknader. Hej John, det låter som en fantastisk möjlighet. Vilka marknader funderar du på? Jag är nyfiken på hur vi planerar att komma in på dessa marknader effektivt. Vi bör göra en grundlig marknadsundersökning först. Bra idé. Det är viktigt att förstå lokala preferenser. Absolut. Att samarbeta med lokala partners kan också vara fördelaktigt. Det skulle hjälpa oss att navigera i kulturella skillnader. Exakt. Att skräddarsy vårt tillvägagångssätt är nyckeln till framgång. Vilka länder tror du har störst potential? Jag tror att Kina och Brasilien visar en betydande potential för tillväxt. Lektion 53. Utforska potentiella marknader. Morgon Anna, har du tänkt på potentiella marknader? Hej John, ja. Det är ett viktigt ämne för affärsexpansion. Vilka länder tycker du är lovande? Kina och Brasilien visar potential på grund av sina växande ekonomier. Rätt. Vilka faktorer gör dem tilltalande för investeringar? Deras stora befolkning och ökande konsumtion är nyckeln. Det är vettigt. Hur ska vi närma oss dessa marknader? Vi måste anpassa våra strategier för att passa lokala krav. Att samarbeta med lokala företag kan vara fördelaktigt. Definitivt. Det kommer att hjälpa oss att förstå deras marknad bättre. Lektion 54. Trafiksäkerhetsmedvetenhet. Hej Anna, jag läste nyligen om trafiksäkerhet. Hej John, det är ett viktigt ämne. Vad lärde du dig?
Jag lärde mig att löst skräp kan vara farligt på vägen. Ja, den kan kastas upp i luften när bilar susar förbi. Tunga lastbilar är särskilt stora och kan skapa faror. Exakt. Deras storlek betyder att de kan orsaka mer skada. Det är viktigt att hålla vägarna fria för att förhindra olyckor. Håller med. Kampanjer för allmänhetens medvetenhet kan hjälpa förare att informeras. Vilka andra säkerhetsåtgärder anser du behövs? Regelbundet vägunderhåll är avgörande för säkra körförhållanden. Lektion 55. Reseupplevelser. Hej Anna, reser du ofta? Hej John. Ja, det gör jag. Jag har varit i flera länder och bokat hotellrum på egen hand. Det låter spännande. Vilket land gillade du mest? Jag älskade Italien. Kulturen och köket var otrolig. Jag har alltid velat besöka Italien. Hur hittade du processen för hotellbokning? Det var enkelt, särskilt med onlineplattformar. Bra att veta. Stötte du på några utmaningar under dina resor? Ibland, men de förvandlades till fantastiska berättelser senare. Det är andan. Att resa handlar om upplevelser, eller hur? Absolut. Varje resa lär oss något nytt. Lektion 56. Stadsutforskning. Morgon Anna, har du utforskat några nya städer nyligen? Hej John. Ja. Jag besökte en fantastisk stad förra månaden. Och det låter intressant. Har du en karta att navigera i? Ja, jag har en karta, så vi går inte vilse. Perfekt. Jag är glad att du är här för att vägleda mig. Det gör det så mycket lättare att utforska, eller hur? Definitivt. Vilken var din favoritdel av staden? Den historiska arkitekturen var hisnande. Jag älskar städer med rik historia. Tog du många bilder? Naturligtvis. Jag vill fånga varje ögonblick. Lektion 57. Drömmer om Japan. Hej Anna, jag har spännande nyheter. Hej John, vad är det? Jag ska till Japan. Jag har alltid drömt om att besöka Tokyo. Det är fantastiskt. Vad ser du mest fram emot? Jag kan inte vänta med att se körsbärsblomningen blomma. De är vackra. Har du planerat andra aktiviteter? Ja, jag vill utforska traditionella tempel och prova äkta sushi. Det låter perfekt. Sushi i Japan måste vara otrolig. Jag är säker på att det kommer att bli ett kulinariskt äventyr. Du måste berätta allt om det när du kommer tillbaka. Lektion 58. Trafiksäkerhet. Morgon Anna, jag tänkte på trafiksignaler idag. Hej John, det är ett viktigt ämne. Hur är det med dem? Signaler är avgörande. De talar om för dig när du ska sluta eller gå. Ja, speciellt i trafikerade korsningar. Du kan inte åka förbi en skolbuss eftersom barn kanske korsar gatan. Exakt. Säkerheten ska alltid komma först. Finns det andra regler vi bör vara medvetna om? Var bara medveten om väderprognosen och klä dig därefter. Det är ett klokt råd.
Det hjälper till att hålla oss säkra när vi kör. Absolut. Att vara försiktig kan förhindra många olyckor. Lektion 59. Vädermedvetenhet. Hej Anna, jag kollade precis väderprognosen. Hej John, det är en god vana. Vad står det? Det ser ut att kunna regna senare idag. Vi borde bära paraplyer då, för säkerhets skull. Bra idé. Finns det mer vi borde veta? Var bara uppmärksam på temperaturförändringar och klä dig därefter. Det är vettigt. Att klä sig i lager är ofta det bästa sättet. Ja. Det håller dig bekväm hela dagen. Jag ska se till att kolla prognosen regelbundet. Smart drag. Att hålla sig informerad hjälper oss att förbereda oss bättre. Lektion 60. Granska utkast. Hej Anna, jag har granskat utkastet om villkoren. Hej John, bra. Vad tyckte du om det? Sammantaget är det välstrukturerat, men det finns några områden som behöver förtydligas. Jag förstår. Vilka avsnitt tycker du kräver mest uppmärksamhet? Ansvarsklausulen skulle kunna vara mer detaljerad för att undvika missförstånd. Det är en bra poäng. Tydligt språk är avgörande i juridiska dokument. Exakt. Vi bör också se till att språket är tillgängligt för alla. Absolut. Det är viktigt att alla parter förstår sina rättigheter och skyldigheter. Ska vi boka in ett möte för att diskutera dessa förändringar? Ja, det skulle vara bra. Låt oss samla allas input.